Tjå allihopa, varmt välkommen till en ny spännande video på min YouTube-kanal. Jag hoppas allt är bra med dig ute i världen, för det måste helt enkelt. Jag tänkte faktiskt skicka iväg två stycken nya gratisgänser på min YouTube-kanal, som vanligt på YouTube. Och det är faktiskt fredagen den 25 november 2022. Och de som är närmsta är en som heter Katarina. Grattis Katarina på namnsdag, hoppas att du får en fantastiskt trevlig dag. Känner med Katarina, så får ni jättegärna skicka iväg en liten hälsning till henne helt enkelt. Jag hoppas att du blir glad för hela hälsningen också. Och sen en som heter Katja. Grattis Katja på namnsdagen. Jag hoppas att du får en fantastiskt trevlig dag. Och jag känner som heter Katja, så får ni skicka iväg en liten hälsning till den personen helt enkelt faktiskt. Och jag hoppas att du också blir glad för det min hälsning skickat till dig helt enkelt. Men det här var för min lilla video. Glöm inte att like, kommentera, prenumerera och subscribe på min YouTube-kanal. Så hörs vi nästa video. Hejdå!